3285 eller 31 eller 3288. Förlåt. Bestäm talet a, så att funktionen har vi y är lika med x uppe till 2. Adderat med a dividerat med x. Så att för ett minimum för x är lika med 2. Så har vi, om vi tar i, det skulle se ut så här. X uppe till 2, adderat med a, x uppe till negativ 1. Så om vi deriverar den, så i prim är lika med 2x, adderat med negativ 1, a, x uppe till negativ 2. Så får vi 2x, subtraherar med a, dividerar med x uppe till 2. Så om vi har i prim 2, så har vi är lika med 0, därför att det är minimum. Så har vi 2, multiplicerar med 2, subtraherar med a, dividerar med 2, upp till 2, är lika med 0 ska det vara. Så om vi multiplicerar båda led med 4, så har jag 16, subtraherar med a, är lika med 0. Så har vi, om vi adderar båda led med a, så har vi a är lika med 16. Ska vi prova, så har vi y är lika med x upp till 2, därmed y prim då, är lika med, nej, inte är lika med, inte bara, subtrahera med skulle jag säga. Subtraherar med 16, dividerar med x upp till 2. Det ska vara, när x är 2, då ska vara 0. Och vi provar om det är sant att det är minimum, så f, nej, y prim. Så y prim 0 till exempel, nej det kan vi inte, 1, vi börjar med 1. Det kan vi inte göra 0. Det blir undefined. Odefinierad. Ej definierad. 1 subtraherar med 16 dividerar med 1. Det är mindre än 0. Så det är minus. I prim 3 till exempel. Så har vi 9 subtraherar med 16 dividerar med 9. Då är det bara mindre än 2. Så har vi större än 0. Och det är minimi. Så det här x. A måste vara 16 som vi har sagt från början. Vi testade bara för att vara säkert att det är sant.